Jenny Strömstedt är idag ett välkänt ansikte i tv-rutan och har briljerat framför kameran under sin långa karriär. Hon har blivit en självklar del av TV4-gänget och Nyhetsmorgon. Utöver det har hon och maken Niklas även synts till i bland annat den egna serien tillsammans med Strömstedts. Paret har varit gifta sedan 2011 och kärleken mellan dem tycks helt klart vara sprudlande än. Men innan hon träffade Niklas så var Jenny under många år gift med exmaken Fredrik Östergren. Tillsammans fick de döttrarna Vanna, Kitty och Mika innan de valde att gå skilda vägar. I framgångspodden har hon berättat om tankarna kring skilsmässan. Sedan skilde vi oss, men det hade nog också med andra saker att göra. Man växer ifrån varandra och så där, Upptäcker att det som gjorde att man blev kär, det räckte inte för att leva ett helt liv tillsammans, har Jenny Strömstedt sagt i podden Enligt Hänt. Men även om relationen tog slut så har hon alltid varit mån om att inte smutskasta sitt ex. Något hon även pratat om i Bathena, en podcast. Det enklaste för barn är ju såklart att ha sin mamma och pappa i samma familj, men det förutsätter ju att det fungerar och gör det inte det så är det ju inte bra för någon. Men däremot får man ju skärpa sig som vuxen för att få det att funka och inte snacka skit om den andra, och där får man ju bita sig i tungan ibland när man blir arg och gamla relationer spelar in och hur man hade det och sådär, har hon sagt enligt Femina. Nu är det många år sedan Jenny och Fredrik separerade och döttrarna har hunnit växa upp. Alla tre har passerat tonåren och bor idag på olika platser i landet. Vad gäller karriären så har Fredrik arbetat som senior på det mobila spelföretaget Kings Inhousebyrå och med mobila spelplattformen Hossa. Sedan 2023 är han CEO, grundare och designer på Bruwork AB enligt LinkedIn. Han verkar också vara en sann livsnjutare och nyligen delade han med sig av en bild på Facebook där han njöt av en stund vid sin nybyggda brygga vid vattnet. Nu klar med bryggan, så härligt att få stå i solen vid fjärden och bygga. Nu lite hamburgare på grillen för att fira, skriver han till inlägget. Nu klar med bryggan, så härligt att få stå i solen vid fjärden och bygga. Nu lite hamburgare på grillen för att fira småleende ansikte.